Nathan, du musst deine Fans mal ein bisschen. Deutschland! Christian Pichler und Valerie Reis. Josef Fritz. Halleluja! Ja! Er tough, rund, i lyx för passningen tough. Rydd är snyggt för kraljar, är lite stycken dynamit. Maskerad till sockerbitar. Ording i guld vattning, det är karlarnas ideal. Här kan de välja mellan Kvällebud och Lady. Med diamant, det går.